betyder allt skulle jag säga för mig. Det är det som jag älskar mest att göra i mitt liv, är att få spela fotboll varje dag och få träna och spela matcher på här på Bröndby Stadium. Det är fantastiskt. Så det är lika tjort varje gång att få gå in på fotbollsplanen och bara liksom, få liksom se vad man kan göra på plan. Det är så mycket fantastiska situationer på plan som händer och få uppleva allt det, så många fantastiska kamper och även träningar. Så det är en fantastisk sport på så sätt. Det var inte hela mitt liv sådär. Det finns ju andra saker i livet som familj och så andra intressen också. Men fotboll det är väl det som betyder mest för mig. Ja, familjen betyder klart mest, men fotboll är mitt största intresse då, i livet. Så, och jag älskar verkligen att spela fotboll. Och jag älskar att se på fotboll och se kamper. Och jag tycker om att se kamper på alla nivåer, så det spelar ingen roll om det är, alltså, om det är ungdomshåll eller om det är A-håll, om det är Champions League-finalet. All fotboll är show att titta på. Så, och framförallt så älskar jag att spela fotboll själv också. Så fotboll det är en väldigt stor del av mitt liv. Och jag älskar verkligen att jag har fått chansen att spela fotboll på så pass hög nivå som jag fått göra. Och försöka njuta av varje dag. Så att göra mitt bästa och utvecklas och se hur bra jag kan bli själv. Nej, men jag dyrkar min fotboll med att jag tränar mycket. Såklart, jag ser mycket på fotboll. Jag spelar väldigt mycket fotboll. Jag älskar att leka med bollen. Spela så, two touches, spela kant. Spela fotboll med vänner. Bara stå och jonglera tillsammans. Det finns mycket show du kan göra med en boll. Det går nog inte en dag att jag rör en boll, tror jag. Jag tror jag rör en boll i alla fall varje dag på något sätt. Vad jag tycker mest om att göra är ju fotboll. Så det är liksom inget avkall på så sätt, eftersom det är mitt val, eftersom jag älskar att spela fotboll. Det är ingen som sagt åt mig att du måste träna eller du måste spela fotboll varje dag, utan det är mitt ena beslut för att jag tycker det är show. Så det finns inget avkall egentligen, utan det är mitt val och jag älskar att göra det. Och jag tycker det är så showt att få chans att spela fotboll. Så jag har inte offrat något liksom, för att... Alltså Brömbes spelstil passar mig väldigt, väldigt bra. Jag tror att alla som får chans att spela sånt här system förstår hur tjovt det är. För du är hela tiden i kampen. Alltså, det är så mycket situationer du upplever konstant i kampen. Du måste alltid vara i matchen, alltid vara redo. Och du får så många situationer på match. Jag har aldrig spelat ett system där det händer så mycket under så kort tid. Och du får så många situationer på en kamp så att... Det hela tiden, känns som att du är mitt i matchen från minut 1 till 90. Det är helt fantastiskt att få spela ett sånt system där du får verkligen alltså, testa dig själv och verkligen liksom spela så många situationer. Du får så många chanser att göra goda saker med både med och utan bollen. Så det är ett verkligen fantastiskt system. Det kräver ju mycket av spelarna. Det är ett system som kräver mycket. Du måste dels ha fysiskt gott som du sa och sen måste du också vara mentalt redo och konstant. Du kan aldrig slappna av för att du måste alltid vara 100% i matchen. För annars kommer du direkt märka om du inte är i matchen. Då faller du bort lite grann. Och det ser man tydligt. Så man måste alltid vara 100 med i matchen och alltid vara redo. Och det passar mig väldigt bra för jag vill alltid vara med i matchen. Och jag vill alltid liksom, jaga bollen och ha bollen också. Så jag tycker det är oerhört tjovt att spela det här systemet. Jag tror det bästa rådet för alla unga spelare är att du måste tycka fotboll är tjov. Alltså det låter kanske enkelt att säga eller nämnt att säga bara att du måste ha tjovt. Men det är väldigt viktigt egentligen att om du tycker det är tjovt, då har du mycket lättare att lära dig nya saker. Du spelar troligtvis mer fotboll eftersom du tycker det är tjov. Och du njuter troligtvis lite mer när du tränar och spelar matcher om du verkligen tycker det är tjov. Så därför tror jag... Det är nog det viktigaste till alla unga spelare att verkligen ha show och älska sporten redan. Då har du god chans att bli en god fotbollsspelare.